Og den her er til Elsa. Takk så mye, tomten. Her står Noffa på den. Hei, Noffa! Hei, Noffa! Takk, takk! Takk! Å, du er for god, din lille leg. Se hva her står. Den her er til Alvin. Alvin? Ja. Hva skal du legge dine paket da? Så lenge. Alvin tomtepaket. Jag vet inte, du har gömt morfars ena paket också, men så har du lagt det. Farfar. Farfar? Ska jag hålla den så länge? Den är till Alvin. Den här är till Sia. Sia. Kan du lämna den till pappa så länge? Pappa får ha den så länge. Ja, jag tar den till mamma. Den är till Elsa. Elsa. Oj, jag har ju en fläta. Jag får ta på. Den är till Alex. Klart.